Verify, som stavas V-R-Y-F-I, är en svensk tjänst och jag fick nys om den redan i tisdags. Så egentligen så är den ju jättefel här. Den är svensk och den är inte ny, men jag vill ändå lyfta fram den för jag tycker det pratas för lite om den. Poängen med Verify och det utvecklarna vill åstadkomma, det är att minska polariseringen i samhället. Alltså att vi inte ska fastna i att alltid läsa samma nyheter från samma källor. Och upplägget är väldigt enkelt. Du hittar en nyhetsartikel, du blir lite nyfiken på relaterade artiklar eller att så kunna gräva, känns den här trovärdig eller inte. Då kopierar du helt enkelt adressen till den här nyhetsartikeln, går till Facebook Messenger, skickar ett meddelande till Verifybot, alltså V-R-Y-F-I-bot. Skickar ett meddelande med bara länken i och efter en liten sekund bara så får du tillbaka en länk till en karta. Man kan säga en visualisering med stora runda blobbar så här. Där du kan se nyheter relaterade till den länken som du just klistrade in. Och vissa av de här andra sajterna, de är lite klustrade. Du får en indikation på hur relevant den bedöms vara och så vidare. Så det här är liksom en snygg visualisering där du sen kan klicka dig vidare och läsa mer om den här nyheten. Så du läser den inte bara på ett ställe utan du breddar ditt spektra. Och det här är ju smart och det är häftigt och det är väldigt mycket i sin linda. Men upplägget är ju grymt. Men vad som är ännu grymmare, det är tanken bakom det här. För att det här är alltså tre stycken utvecklare som bestämde sig för att ta lite grann av sin fritid till att försöka göra någonting vettigt. Och de träffas ett par timmar varje onsdag. Ingen tidspress, inga deadlines, ingen som ställer krav på dem. Utan de sitter och kodar tillsammans för att försöka lösa någonting som de tycker är ett problem som behöver lösas. I det här fallet filterbubblor och polarisering i samhället. Och jag blir lite grann så här, det här är ju ljuvligt. Alltså, tre utvecklare utan någon organisation, utan något företag, utan något affärsintresse i det här egentligen. Sätter sig bara ner och gör det de kan för att de kan. Och det här behöver vi ju kanske klura lite grann på att vi har idag ett internet och möjligheter där det här kan göras. Alltså du behöver inte stora investeringar för att bygga en så krispig tjänst som Verify faktiskt är. Och du behöver inte en stor organisation för att potentiellt lösa stora problem. Men det här väcker också lite annan eftertanke kanske, eller bör väcka lite annan eftertanke. Och det är ju att om de här grabbarna kunde bygga den här tjänsten så kan ju alla andra också kanske bygga sådana här tjänster. Och då landar vi ju ganska uppenbart i ett läge där det kanske är svårt för oss att veta vem av de här verifieringstjänsterna ska vi lita på. Alltså det finns en uppenbar risk att vi flyttar problemet. Och jag tror att vi behöver fundera på det här ur flera perspektiv. Naturligtvis ur perspektivet så här, vad har jag för kompetens och kunskap idag som jag skulle kunna ta ett par timmar i veckan och använda till någonting gott? Perspektivet, vad betyder det när vi har de här tekniska möjligheterna här ute med mer eller mindre färdiga bibliotek som vi kan klistra och klippa ihop och lägga på gratistjänster och så helt plötsligt så har vi byggt och skapat någonting som inte hade gått att göra för miljoner för ett par år sedan. Men också det här perspektivet, vad betyder det när tillgången till algoritmerna och tekniken och datat där ute ökar? Så att, nu ska jag inte förringa det de här tre utvecklarna har gjort, men att snart sagt vem som helst kan sätta sig ner och bygga en tjänst som gör anspråk på att hjälpa dig att verifiera nyheter. Och där måste jag säga också, de här snubbarna, framförallt, ska vi säga, vad heter han? Johan Uddestad, som jag har läst en post av. Jag lägger länken här i botten. Han är väldigt tydlig med att deras ambition är inte att det här ska handla om att särskilja fake news från riktiga nyheter. Där måste vi fortfarande koppla in hjärnan. Men det är någonting med det här med när tekniken tar på sig och hjälpa oss att ta ett större ansvar. Det där behöver vi klura på. Jag tycker vi gör det idag. Men framförallt så tycker jag att vi ska hylla de här tre utvecklarna som bara bestämde sig för att lägga egen tid på att göra någonting riktigt bra för oss allihopa. Heja Verify!